Men hej och välkommen tillbaka till Tromsö. Titta på hur fantastiskt det är. Vi har lagt till en liten vik, vi har käkat lite räkor. Och är det någonting som ni har frågat efter, då är det så här, kan du inte visa hur man filerar en fisk? Och jag kan inte göra det för jag är så jäkla dålig på det. Men vi ska gå igenom nu hur man filerar en skrej, alltså en torsk när den är som allra bäst. Och varför den är som allra bäst nu, det är därför att det är lektiden, den kommer in, den är fet, den har en helt liksom en mycket fylligare smak. Det är nu man ska äta liksom skrejen. Det är en fantastisk fisk året runt. Men det är liksom next level just nu. Det jag förstår att det är ganska sällan man köper en hel fisk själv. Men våga göra det. Ta hem den, filera den, använd ben och liknande till att koka en magnifik fisksoppa. Okej, nästa video då ska vi visa hur man filerar en lax. Men nu kör vi fokus på skrej. Hej. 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 Kan inte du bara kort berätta vem du är? Du har ju ändå varit vår kapten här ute och kört oss runt under några dagar. Ja, jag har jobbat på havet hela livet. Från jag var 16 år och till, ja, fortsatt då. Men fem sista åren med turism, det har jag gjort idag då. Ellers fiskebåt, varit fiskeskip i stort sett hela tiden. Så du har haft fiskebåt själv tidigare? Ja, jag har haft flera. Uh-huh. Ja. Så det här är inte din första skrej du ska... Nej, det är inte den första. Det är det inte. Ja. Men du, är den normal stor i storleken den här? Ja, det är fin matfisk. Ja. Och hur börjar man då? För det är så här, om du köper en hel skrej i butiken, då får den så här. Den är uttagen. Mm. Huvudet är borta. Det är synd att huvudet är borta. Ja, då, det är massa bra fisk i hodet. Ja. Ja. Men var börjar man någonstans då? Jag brukar börja kutta här. Ja. Bak örebenet. Då gör jag ett snett sån här. Over sånn. Mm-hmm. Så går jeg inn med finn her i ryggen. Følger jeg beina. Du hører dem. Hører du? Just treff det. Kniven. Mm. Går ut. Sånn. Og så går du bak. Følger du beina. Så nu ligger kniven ovanpå benen. Følger beina. Du kan åpne opp her. Og så kan du... Det er ikke sant, hvis du holder med... opp sånn, ja. Så får du, ser du lettere. Når du kommer hit, midt på fisken, cirka her, mm-hmm. så kan du stikke kniven igjen da. Sånn. Og så tar du ut. Snyggt. Nå bruker jeg, siden det, du har fasongen på en sånn, så skjer jeg bare sånn. Mm. Så snur jeg den. Jeg synes det er lettere da å skjære ut den här sidan. Då gör jag likadant här. Kuttar framför örbenet. Så går det in. Hela vägen tillbaka. Ja, ja. Så blir det lite på samma måte. Följer. Det här. Du kommer cirka här på mitten. Tar du ut där. Kör ut. Så följer du ner. Du ser benen här. Ja visst, det är rejäla följer ben. Bara, ja, följer du bara ner. Så kommer du hit. Du ser här. Så kan du köra bort. Då får du han, när du kör över sånt så jag gör det nu. Så får han stort sett benfri ut. Så känner du bara, är det ben? Så här är lite ben. Så kapper du bara bort. Det yttersta. Så där. Får du det bort. Ja, så känner du bara på. Så där du, har du en filé. Men du? Ja, just det, precis. Och vi tar oss den andra också så kan vi gå igenom sen. Ja. Och då snurrar han bara tillbaka. Och då blir det lite på samma måte här. Fortsätt bara. Så du holder ut. Så kan du egentlig, jeg bare går inn. Så du kan skjære og få med det her, men da må du skjære det av etterpå. Ja. Så når du, så kutter jeg den bare her, opp på beina. Så får du ned her. Kommer du hit. Åh, kolla. Og da har du stort sett beinfritt. Kjenner jeg bare, er det bein, så skjærer du det bare på. Du kjenner dem direkte da. Ja da. Her har du en ganske tjokk bit. Ja. Här är lite tunnare. Ja. Brukar du dela upp den? Här har du då ryggen då. Ja. Du kan ju säga att det är någon kallad för loins. Härifrån upp.
Og her har du halestykket. Sånn. Så ja, du kan, det du får kjøpt som loins er den biten der på begge. Og så er det her også. Halestykket, eller sporstykket som vi kaller det for. Ja. Ja. Og sen den her. Tar du hem den her og koker buljong på? Fisksoppe? Ja da, du kan skjære ut liksom øverbein. Her. Perfekt i fiskesuppe. Og så kan du ja, kan bruke de her stykkene her også. Vanligvis hvis du ikke hvis du kan koke suppe og sånt, altså har du rikelig tilgang på fisk, så bruker du de her stykkene her. Ja. Ja. Så sjelden de her, men vi har jo rimelig fisk her nord og sånn. Jeg vet jo dere betaler 400-600 kroner kiloen for den. Mm. Så da er det jo en fordel å ta vare på alt. Ja, da tar du skinnet av, skjer du bare ut under de beina her, så du får følt med. Så lemmer du resten. Men du kan jo koke kraft og suppe på alt, egentlig. Ja. Men du, om man har huvudet kvar, ja. Använder du tunga? Ja, tunga är ju delikatessen. Och så kinderna. Käken. Ja, käken. Ja, det är väldigt bra. Panera och steka lite smör. Ja, ja. Mm. Det är jättebra. Du kan ju för så vitt ha hela hodet i stekan. Och egentligen steka det på en måte. Det blir rätt bra det. Använder man kan du använda skinnet, friterar man det? Du brukar ju steka det med skinnsidan ner. Mm. Så har du det och så jag snur det. Stort många steker det bara på skinnsidan. Det varmas ju upp igen alltså. Mm. Ja. Ja, men du strålade. Det ser ju fantastiskt ut. Ja, så kan jag visa dig vad du tar ska skinne av. Det är ju någon måte att göra det på. Så det är ju grett att ha något att du håller den, att du har något att hålla med. Så skinner du den bare sånn. Så trekker du i skinnet. Så får du ut hele filet. Det er veldig glatt å få tak på. Det kan gå an å skjære hold i det også. Bare holde. Sånn. Kolla. Da har du. Ja. Helt skinn og benfri. Ja. Mm. Snyggt jobbat. Det här ser ju helt fantastiskt ut. Nu vet ni hur ni ska göra när ni går och köper en hel skrej. Det är bara att köpa hem, träna. Blir inte perfekt, acceptera, träna igen. Det är bara en vass kniv och en rejält underlag när man håller på. Ja, inte så glatt underlag då. Nej. Ligger då. Ja. Strålande. Du, tack så jättemycket. Ja. När vi kommer tillbaka i nästa video, då ska vi visa hur man filerar en lax. För det är ju också en helt fantastisk fisk som det finns mängder av här. Vad gör vi med den här nu? Lägger vi den här på is och tar med oss tillbaka hem eller? Ja. Ja, nu ser jag. Tycker den var kul, tycker jag att den är på like. Och är det något annat fiskrelaterat ni vill se så skriv gärna en kommentar. Så ses vi i laxvideon som kommer härnäst. Ha det gott. Hej. Jaha, men då så. Det är en bra början. Ja, visst.